Ja, det var tänkt att Kakan Hermansson skulle göra reklam för Audis nya modell Q2. Men nyheten möttes snabbt av mothugg. Hermansson har tidigare fått omfattande kritik efter en tweet om poliser. Och detta har nu blåsat upp igen inför samarbetet med Audi. Hermansson har bland annat kallats för extremfeminist och vänsterextremist och hatsajter har plockat upp den kritiken. Det har nu gått så långt att Audi avslutat samarbetet med Kakan Hermansson och även kampanjen. På företagets Facebook-sida ber man också om ursäkt och är tydliga med att de tar avstånd från allt våld.